Här är Greppa näringens film om rådgivning, översyn av dränering 14D. Rådgivningen är kostnadsfri och går ut på att hjälpa lantbrukare att hitta förbättringar i sin detaljdränering på fältet. Att ta hand om sin dränering är viktigt för både ekonomin och miljön. I Sverige har vi ett överskott på nederbörd och en stor andel av jordbruksmarken är inte självdränerande. Dränering är en grundförutsättning för hållbar och lönsam växtodling med stabila skördar, god bärighet för fältmaskiner, bra markstruktur, bra rotutveckling och gott växtnäringsutnyttjande. På mark med dålig dränering får grödan ett mindre rotsystem och sämre möjligheter att klara både blöta och torra år. Den svagare grödan blir också känsligare för ogräs och angrepp. Därför leder dålig dränering till sämre odlingssäkerhet, lägre skördar och ökad risk för näringsförluster i form av växtnäringsläckage och lustgasavgång. För att kunna driva ett hållbart, lönsamt och resurseffektivt jordbruk så har många fält i Sverige dränerats. För att avvattningen ska fungera behöver dock vattnet också kunna ta sig bort från fälten, och för att få överskottsvattnet från fälten att rinna vidare nedströms har befintliga vattendrag fördjupats och breddats och nya diken grävts. De flesta dikerna tillkom under första delen av 1900-talet, men utdikningen började redan på 1800-talet. I Sverige var det då svält och många emigrerade. Dessutom hade jordbruket en viktig roll i svensk ekonomi. För att mätta befolkningen och fortsätta exportera behövdes mer odlingsmark och staten gav stöd för dikning. För att fortsatt ha en hållbar och lönsam livsmedelsproduktion behöver den dränering som finns på fälten och nedströms underhållas så att den har effekt. En fungerande avvattning ökar lönsamheten och odlingssäkerheten och det blöta och torra år. Denna film visar klipp från olika delar av en rådgivning. Deltar gör en Greppa näringen rådgivare och en lantbrukare. Lantbrukaren får kontakt med en rådgivare via Greppa näringen för att boka in ett besök på gården. Rådgivningen tar upp vilka problem som kan uppstå med bristande dränering i fält. Rådgivaren åker hem till lantbrukaren för att diskutera och sätta sig in i problematiken hos just den lantbrukaren. Tillsammans tittar de på några skiften av lantbrukarens mark. Rådgivaren och lantbrukaren går tillsammans igenom eventuella täckdikningsplaner, markavvattningsföretag och markkarteringar. Rådgivaren berättar om skötselmetoder, nytäckdikning, filtermaterial med mera. Det är oftast mer ekonomiskt lönsamt att underhålla den täckdikning som redan är utförd än att behöva anlägga en ny täckdikning. Rådgivaren och lantbrukaren diskuterar vad och var lantbrukaren upplever problem samt beslutar gemensamt om vilka skiften som besöks under fältdelen av besöket. Var är de största problemen någonstans? Är det något speciellt ställe du har tänkt på att det, där vill jag att vi går och tittar? Ja, men framförallt, vi ska börja med de här sänkorna. Men vad bra, då har vi ett bra ställe att börja titta på. Rådgivaren och lantbrukaren går ut i fält och ser över problemen. Så, nu drar det. Ja. Lantbrukaren kan passa på att fråga och få tips och råd om tekniska lösningar kopplat till täckdikning. Jo, men här inne har vi ett kantdike. Det är som du säger, att det blir väldigt svårt att underhålla det när alla dessa träden växer här. Ett kantdike som inte underhållits och kanske plöjts igen med tiden gör att vatten från till exempel skog uppströms rinner ut på fälten. Det är inte täckdikningen dimensionerad för. Tänk på att även träd nära diket kan påverka slänten och bli problem då grenarna kan hindra maskinernas framfart. Men sen här nere har vi ju fler. Kolla här, här har vi ett kantdike som ser bra ut. Det man kanske skulle tänka på här är att ta bort träden vi står framför så att det är lättare att underhålla och vattnet kan passera utan några bekymmer. Ja, här har vi en rensbrunn. Precis, men det ser ut som den skulle behöva rensas från slam. Ja, det är väl dags att göra det. Tänk på att kontrollera brunnar med jämna mellanrum. De ska ha hela lock som ligger på så att inte djur eller jord kan ramla ner. I vissa fall behövs också hål för ytvattenintag och stensättning runt om. Sedan bör brunnen vara hel och ha tydligt synliga in- och utlopp. Kolla även slammängderna då och då, speciellt om det finns slamningsbenägna jordar. Ja, men titta, här har du ju faktiskt ett täckdikningshöga. Ja, men det behöver rensas lite. Det kräver lite underhåll, gör jag. Under rådgivningsbesöket hjälper rådgivaren lantbrukarna att identifiera problem. Ibland kan det vara svårt att exakt veta orsaken till att dräneringen inte fungerar. En diskussion med rådgivaren kan dock ge nya uppslag och idéer att testa. Denna film är exempel på vad som kan tas upp under en rådgivning 14D, översyn av dränering.
I fält kan det också komma fram att en del av problemet beror på diket. Då rekommenderar vi rådgivning 14U, underhåll av diken. Tack så mycket. Jag skickar ett rådgivningsbrev så får vi höra om det är något mer. Tack så mycket. Hej då. Hej. Efter rådgivningsbesöket sammanställer rådgivaren ett rådgivningsbrev som skickas till lantbrukaren. I brevet tas upp vilka problem och lösningar som diskuterades under besöket. Broschyrer, bilder och kartor kan också bifogas. Det finns även annan rådgivning inom Greppa näringen. Vänd dig till din länsstyrelse för att få kontakt med en rådgivare. Du hittar också mer information om rådgivningen, översyn av dränering och andra rådgivningar på Greppa näringens hemsida www.greppa.nu.